får nu några val, ja, två. Om du helst köper storskaligt odlade grönsaker i stora förpackningar, tryck 1. Om du hellre köper grönsaker som är producerade lokalt, tryck 2. Jag väljer 1. Jag köper ju en stor förpackning med grönsaker. Och varför gör du det? Det blir enklare och det blir billigare. Jag väljer alternativ nummer 2. Lokalt producerade grönsaker. Varför gör du det? Men det är viktigt för mig att grönsaker produceras nära så att det inte fraktas över hela jordklotet och släpper ut massa avgaser och sånt onödigt. Så här gott smaka närodlat. Och vilket val gör du för att Majerna ska bli Göteborgs grönaste stadsdel 2025?